hallå! Jag såg nu några dagar senare när jag satt och kollade på filmen att det inte fanns någon riktig start. Så att här är jag några dagar senare. Och nu hoppar vi tillbaka till när jag är trött. Och ja, nu. Jag har precis kommit fram till Ubud efter en liten taxiresa som gjorde mig ganska åksjuk. Det är så synd om mig. Men det är jättefint här på hotellet. Dreamy. Kolla vad fint! Här kommer då en liten room tour. Så här kommer man in. Så har man typ så här en liten kimono där man vill låna, fick man göra. Och sen så kommer man in här så är det badrummet. Badkar, första gången vi har haft det. Så jättefint. Sen så här är sängen. Och jag älskar att de har lagt så här blommor där. Jättefint. Så har vi balkongen. Så ska jag njuta det. Och där nere har vi tupparna som kommer störa Max till döds. Och sen en till balkong här. Och det är typ en liten lucka. Jag undrar om det är typ så här hundlucka kanske. Don't know. Men ja, jättefint. Ska vi bada sen? Ska vi bada sen? Ja! Den här trenden fick jag av Max igår. Han vågade efter ett visst antal öl medan jag fixade mina naglar gå och pruta till sig den här. Jättenöjd. Ja, en bild. Oj, skulle ta en bild. Jag har satt på mig lösögonpransar. Gud, jag är helt skakig alltså. Klockan är snart 3 och jag tror vi ska gå och antingen åka in till staden eller käka lite afternoon tea. Måste säga att det här hotellet imponerar mig. De var riktigt bra. Alltså, man kan tvätta, vilket behövs vid det här laget. Alltså nu har vi varit borta i kanske, jag vet inte, nästan 2 veckor i alla fall. Så att det är dags för en tvätt. Den här tröjan kommer jag nog ha tills vi har fått tillbaka våra nya saker. I love this shirt so much. Tänk nu om du skulle komma så här en liten apa här. Jag frågade när vi gick så här. Jag bara, is there any wild animals around? Hon bara, no. Men gud. Hon bara, only some frogs. Jag bara, we will see. För att det är ganska nära, det är typ gångavstånd till det här Monkey Forest. Så att jag tänker, om det finns liksom en Monkey Forest som är så pass nära, så då skulle det inte förvåna mig om liksom svinga förbi en liten apa eller 2. Man kan ju alltid hoppas. Men gud vad det låter. Det stod så här i recensionerna. Typ så bara, jag har ingenting att klaga på. Det enda som störde mig var att det var en tupp precis utanför fönstret. Så Max bara läste det och han bara, nej, inte igen. De hade lite så här som man fick låna när man var här. Alltså det är inte en människa här. Det är fler som jobbar här än vad det är gäster alltså. För det är bara vi här. Ja, det är som ligger på båten. Oh my god. Vi har fått ett munkspett. Det bästa jag sett. Jag tog en liten iste. Du tog en ice coffee. Max och den här såg fett god ut. Ja. Det var den. Max åt typ hela den här i en tugga.
det här då? Sockerkaka typ. Men gud. Var det bra för dig? Nej. Gelén var inte så nice. Det här var ganska gott. Det var typ som salt sockerkaka. Nu känner jag att jag måste dricka upp den här. Varför? För att det känns så otrevligt annars. Kan jag få de här? Men du tog den största biten. Egen buss. Jag har ingen bälte. Jag blir lite orolig. Folk kör ju som vi har nu stannat vid en liten restaurang. Och vi, typ, alltså, vi är själva överallt. Jag frågade han som körde oss hit om det var högsäsong eller lågsäsong. Och han bara, nej men det är högsäsong. Jag ville sitta där på golvet, men det ville inte Max göra. Så nu ska jag kolla här i menyn vad jag vill ha. Och jag tror jag ska ta något så här, en burgare eller något. Kanske en sån. Yes, please. Glömde filma maten. Ja. Jag sitter och tänker på om jag får gå in i mina kläder för jag har korta shorts när vi går till templet. Är vi på en jättestor marknad och letar efter en magväska som jag vill ha. Jag satt oss ner här, spyr ut över vägen och tar en liten bindang. Det här försvinner i tvätten. Ja, säkert. Men ja. Jag och Max har kommit fram till att vi lockar in massa gäster till alla restauranger. För det har varit så här, vi kommer, det är ganska tomt, sen när vi går då är det så här massa folk där. Och folk har till och med frågat om vad vi äter, för det ser så gott ut. Så att det är nästan en ny karriär. Wee. Nu väntar vi på skjutsen tillbaka till hotellet. Vi har gjort lite småshopping och vi fyndade varsin grej var. Nu är vi tillbaka på hotellrummet och ja, ska typ kanske träna lite granna. Sen så är det typ dags att äta middag och sen så ska vi sova. Så jag tänkte att jag säger hej då nu. Så ses vi en annan gång. Hejdå! Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us.